Nu. Skulle du kan det där? Ja, han är faktiskt duktig på att hugga. Visa nu, Robin. Vadå? Kan vi visa det behövs nu? Det egentligen. Vi... Robin har ju titeln som storbunden, så han får ju styra och ställa, men jag finns där om man vill ha mig. Okej, okay, mitt prick. Det behövs det egentligen. Vi... Vadå? No. Nej, oh, för fan! Åh! Oh. Men vad gör vi nu? Vad gör vi nu? Ska vi lägga det upp och ner? Oh, eller så... Vänta, ja, skynda dig! Ska du inte ha hela foten lådan lite hög upp? Eller? Oh. Håll, håll! Ja, det är det jag menar. Vad gjorde jag? Han missade hela trädet och slog på sig själv. Det var roligt, för du sa precis. Han är grym på att hugga. Jag ögade. Vi hade ju slagit i omgång allihopa, så jag tänkte att nu är det storbunden stör och visar showen liksom. Men det var katastrofalt. Jävlar, vad springer man? Det här är första kompressen. Då kommer hon med sin andra sen. Jag utbildade sjukvårdsman när jag gjorde lumpen, så att jag har mina kunskaper. Jag vet hur jag ska hantera situationen. Han högg sig mycket sådana ben. Ja, men är det djupt? Nej, jag tror inte benen. Jag tror att det är ganska lugnt ändå. Robin var jättebra när vi skulle plåstra om han. Så att, han höll för såret. Han täppte igen det bra så att det inte kom så mycket blod. Benet högt, jättebra. Så att jag behövde bara linda in det, så var det klart. Du såg ju, det började ju fan nästan spruta. Alltså. Men, När jag väl slog yxan i smalbenen kändes det ingenting. Det var väl mer lite roligt, för Ali sa precis innan: kolla på den här killen, han är grym på att hugga med yxa. Och så. Nej, vi får lägga ner så foten upp i vädret. Vad har du?